Nej, hur mycket fuel har ni? Vi är typ slut. Nej, vi är fullt. Kan vi borde kanske låna? Oj, vad ni hoppar. Fast vem är det som kör? Join oss. Vänta, jag kan försöka köpa på er. Vilken? Sitt kvar. Jag kan snuffa på sidan. Jag kommer med fart. Jag kör lite så här. Okej, prepare your anus. Fucka in. Vänta, om jag kommer så här. Där kommer jag så fucka. Jag tror att du kör så där. Kommer jag så fucka. Jag kommer döda er. Jag måste skjuta skapen. Ska jag charge? Wow, det är skjuta! Oh my god, de skjuter! Charge! Det funkar inte! Yes! From! Det är så kul att köra på också. Gör det då. Kör på mig då, kör på mig då! Kom då! Okej! Okay. Alltså, wow! Vad var det där? Det kallas att köra med sten. Vi kan byta, du kan få flash här. Jag orkar inte. Jag väntar hur länge som helst. Tack för att du läser. Alltså... Åh... Det var ju perfekt. Oj. Look at this. Det tog 10 sekunder för kulan. Chilla, dude. Hur mycket där sätter du? Vad har du gjort nu? Fjantast det varit mig om. Jag körde fuse. På host. Vad menar ni? Då får du en massa karaktärer till att börja med. Ja. Varför säljer de Rainbow Six? Nils. Jag satte ner sin grej inne i det där rummet. Du kan plocka ner den. Ja, jag aktiverar den. Är ni kvar då? Alltså shit vad de här är döda. Wow, vad vackert! Jag gav sönder. Aj. Jag vet, han lämnade asnabbt. Nils, jag måste få Dark Harvest, alltså snälla. All right. Du får den, va? Bam. Vad är det där? Vad tog jag där med? Vad är det där? Jag har smite på 8 sekunder. Han kan knappast ha ult igen. Okej, Warwick kommer. Vi måste bara rusha den här nu. Han ultar. Så ful han är. Konitos kul. Vad är det här? Är det här typ olja eller någonting? Det är vatten. Okej. Kommer vi in här då? Ta fram byggmaterial, varför har jag... Du kan edita den. Nej, trapsen igen! How to build. Man är skit. Oj. Man hjälper mig. Man är resan. Sitt ner. Vart är du? När vindarna viskar mitt namn. Alltså, jag har så sjukt mycket material nu. Ja, 700 trä. Vänta, låt mig ta upp den där rocket launchen, för du har ju den. Nej, men jag bytte den. Du kan få den. Akta den där, din puck. Jag sa ju inget innan. Jag sa ju det, det var ju den jag dog. Ja, för jag var ju verkligen här när du dog. Va fan, vi kan ju vinna det här. Men din röv! Sitter på den igen. Vi kan gå upp i taket också. Men det är sant om resten. Stormen, kom ju retards, kolla! Men den är jättelångsam. Aj. Aj, den slaktar mig. Man låg inte innan. Nej, men den är ju fett långsam. Jag hade ju en röjning. Har du bandage? Ja, det har jag. Nu kör vi. This is legit. Det här är ett fort. Manne, slakta honom! Nej! Vart är han? Han är under. Rasmus, stanna där. Du skrämmer han. Jag har han. Nice. Jag fick en kill. Det är så dåligt. Woo! Gentlemen, my lady,
You will always remember this as the day that you almost caught Captain Jack Sparrow. Okej, så det funkar. Oj, oj, oj! Man såg det! Ja! Jag ska prata med mamma så att du skrek. Oj, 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 inte ännu. Hon bara, va? Alltså, va? Rum! Ta!